Ska jag stänga här? Klappa. Det är 14 där. Hej. Ja, en gång till. Ja, vi så. Backa inte lite, Daphne, för du flyger åt henne. Ja, jag lovar. Bra. Du hittar. Hej, Bastian. Yes. Bra. Kom och chilla hemma. Hej, Bastian. Nu snackar vi tempo! Nej, han är med, kolla in i kameran! Jag kollar in i kameran! Nej, men jag kollar in i kameran! Nu snackar vi tempo! Så att jag ska... Nej, men Adam, vad fan!